3121 eller 4120 eller 4121. 25 istället. Läs ekvationen med inspektionsmetoden. Kontrollera ditt svar. Så ska vi titta på A. A där. Så har vi 25. Multiplicera med Z. Addera med 3. Är lika med 100. Så om vi använder inspektionsmetoden. Så vi ska täcka över den här. Så vi täcker över den. Så har vi 25. Multiplicera med någonting i alla fall. Är lika med 100. Och det är 4. Det vill säga Z addera med 3 är lika med 4. Den som jag täckt över är Z addera med 3. Så Z måste vara 1. Vi ska pröva om det är sant. Så har vi 25. Så 3 med 1 addera med 3. Alltså Z är 1 är lika med 100. Så har vi 25. Multiplicerar med 4. Parenteserna först är lika med 100. Så har vi 100 är lika med 100. Då är det rätt. Vi tittar på B. Så har vi 2 multiplicerar med x och 3 med 4 är lika med 10. Om vi täcker över den här i parentesen, den som är x, det är den som vi täcker över. Så har vi 2. Multiplicera med någonting är lika med 10. Och det vet vi att det ska vara 5. Så x och 3 med 4 måste vara 5. Då har vi x är lika med 9. Därför 9 och 3 med 4 är lika med 5. Om vi provar det så har vi 2. Multiplicera med 9 och 3 med 4 är lika med 10. Så 2 multiplicera är lika med 10. Med 5 är lika med 10. Så 10 är lika med 10.